Välkomna hit. Det är fredag och dags för att lyssna på bland annat Filosofisk salong och mycket annat. Men imorgon så är det Melodifestivalen i SVT. Ett av de stora heta namnen var Torsten Flink, men han kommer inte att vara med. Istället kommer hans bidrag att framföras av en annan artist. Det blev väldigt många känslor kring detta, men jag bjöd in Torsten Flink själv för att höra vad är det egentligen som har hänt. Välkommen hit. Tack, Malou. Ja, du blev alltså diskad, Torsten. Ja, det blev jag. Blev diskad. Och det höll jag på att bli en gång innan det här. Tidigare då, när jag gick ut och sa, ska man med i Melodifestivalen? Så det skulle de säga själva. Då håller de på att diska mig. Men nu så diskar de mig helt och fullt. Men vad var det som hände? För du... Ja, det har en förhistoria då. Ja. Där jag för sommaren 2018 befinner mig med bil. I bil, jag kan inte köra, men vi har en körare och så är jag och min flickvän Daniela. Och vi i Varbergstrakten ska spela längre bort i Halland. Och då är det så att vid ett rödlyse så stannar den här killen Claes. Och sen står vi där när grönt ska köra, då är bilen död. Totter det borta. Och så försöker han igen starta. Jag kan ju ingenting om bilar. Jag bara passagerare. Jag försöker igen starta en. Då börjar han titta. Bilen som ligger bakom dig. Ligger bakom. Och det är kvinna och man. Sen har jag kollat upp till det där parentes att det finns också en lag om att inte hetsa en förare så mycket. Du, fan är det, säger han. Han blir väldigt orolig. Och jag också, vänta, ska jag? Så går jag ut. Hörrni, kan ni lugna ner er lite? Tror du att vi står här för skojs skull? Alltså, Claes som kör. Det är något fel på bilen. Den är död. Vi gör vad vi kan. Okej, bra, tack. In vid. Va? Och då vet, hör ni för fan inte vad jag säger? Och så slår jag den jävla handen i motorhuven. Så jag sätter mig. Ja, då blev det som det blev. Då blev det som det blev. Du blev polisanmäld och är nu det pågående rättsprocess. Men det blir... om olaga hot, va? Ja, just det. Men det kommer inte bli något mer än 5 000 böter. Det är redan klart allt det där. Det ligger liksom och kan klubbas. För det har varit klart ett par månader. Så det hade varit väldigt bra om han eller hon, alltså åklagaren, hade gjort det. Då hade kunnat fått vara med i Melo. Så hade du blivit dömd hade du kunnat vara med i Melodifestivalen? Mm. Dömd för olaga hot. Ja, men du, det var ju korkat gjort, kan man ju säga. Ja, men jag har... Numera är det bara en grej av 50 som jag låter mina känslor regera mig. Annars kör jag alltid tanken. Mm. Jag är en liten tankesman just för att de här känslorna höll ju på att... Så jag bara drevs av mina känslor, blev ju svineri och gå vidare. Så att nu tar jag lugnt och är en tankesman. Mm. Men där lyckades jag inte med det. Men du, det här är ju en offentlig handling. Alla kan läsa. Man tycker att SVT borde ha vetat om det här. Ja, jag Varför undrar. Varför berättade du inte det? Nej, men för mig... Alltså jag gjorde en intervju med polisen, den här inspektören, kvinnainspektören som hade hand om det hela förra sommaren i Varberg. När vi skulle vidare ner till honom. Handelsman Flink, vad fan heter Flatönen och sådär. Då stannade jag och gjorde det där polisförhöret med henne. Mm. Och sen tyckte jag var utagerat liksom. Mm. Det är klart. Så visste du att du skulle få betala? Ja, 5 000. För du erkände vad du direkt, såklart. Ja. Vad hände sen när det gäller Melodifestivalen? Sen så plötsligt så vi har kommit till vår kännedom att du ligger under en rättsprocess. Mm. Så ni har inte vetat om det någonting. Hur ska vi veta? Jag har legat ute på nätet sedan december, början på december. Vi kan inte ha med dig då, Torsten. Vi har en policy och ett regelverk som säger att under process, ingen mello. Mm. Dömd man, mycket mello. Mm. Det var ju bara att acceptera det. Liksom. Hur kändes det då? Det känns lite konstigt, för jag tycker att du har ju förberett dig. Ja, jo, visst, såklart. Det är såklart. Jag tycker jättemycket om den här låten av Thomas. Jag hedrar att Thomas har skrivit den till mig. Thomas Gesson. Det är första gången han skriver både text och musik själv. Mm. Och han har gjort en väldigt Jag tror vi har en bild på ert samarbete här. Han har gjort en väldigt ytligt bra text. Precis som det ska vara en sån här slag. Mm. Väldigt bra. Där det måste tillföras ett djup av sångaren, faktiskt. Annars blir det plattfall. Jag vet inte vad han har, min efterträdare. Men jag hade det och jag hade övat in. Nu är det en annan artist som kommer att framföra den här låten imorgon. Jan Johansen. Mm. Hur kommer det kännas där? Men han är ju sångare. Jan Johansen är ju sångare. Förstår du. Jag är ju inte det. Jag är ju teaterman i första hand. Och sen så
riktigt jävla bra tror jag bara att man är på en enda grej, och det är jag på, på teatern. Och sen kan jag tolka vissa texter som bäst. Och så har jag lärt mig att sjunga rent faktiskt, det gör jag nu. Men du, alltså, du ser inte så ledsen ut när du pratar om det här. Blev du inte väldigt besviken? Jag blev fruktansvärt ledsen. Mm. Jag har ju diskbråck sedan 12 år tillbaka, ett verifierat. 97 av 100 gånger så är det missbrukaren i mig som kör på det, för att komma åt morfin. Men nu var det på riktigt, och det är 2 år sedan det var på riktigt. Jag har så jävla ont, alltså fruktansvärt ont. Mm. Och det kom märkligt, det kom direkt hela på huvudet. Mm. Jo, jag är jätteledsen. Men du... grejen är så här, Malou. Du vet, jag har ju haft triss i nedläggning nu, va? På 2-3 år. Först Let's Dance, som också var väldigt märkligt. Att jag övade med henne, jävla bra kvinnan som hon hade med i den här dansen. Var min pedagog också. Sen efter 3 eller 4 veckor, då gör man en läkarundersökning med mig. Och det är så här, varför vet jag inte, men jag har extremt låga blodvärden. Extremt. Alltså det är så att, men vänta, det här kan vi inte. Det är ingen som kan ha så här lågt. Alltså jag skulle svimma, dö. Jag har till och med blivit tvångs... Man har tvingat mig att stanna kvar på sjukhuset för att man fruktar för mitt liv. Jag har fått blodtransfusion. Men grejen är, vadå? Jag har alltid haft en liten pojke, och jag har faktiskt sprungit 3 Lidingölopp och 2 maraton på det. Det har gått alldeles utmärkt. Ja, men alltså, jag vågar inte ta det här beslutet. Jag kan inte ställa upp med de här värdena. Men hur var det egentligen med allt det där? Det är någonting som inte stämmer, tycker jag. Jag är extremt paranoid och känner konspirationer i alla hörn. Men det är någonting som är rätt. Det här är delat, kan man säga. Många, en del har tyckt att det här är oerhört hårt att de gör så här. Om du hade haft en dom eller andra som medverkar har blivit dömda, då kan man vara med, men inte om man är under en rättsprocess. Mm. Och så finns det andra som tycker att ja, det där, du får skylla dig själv. Mm. Det har delat många. Mm. Men det man kan säga är att det väckte väldigt mycket uppmärksamhet när du var med förra gången. Jag reser mig igen. Mm. Ska vi lyssna? Jättegärna. Mm. Det är så bra. Vad heter den? Ja, jag reser mig. Mm. Vad hände efteråt? Blir det en jätteskjuts när man är med i Melodifestivalen? Som ja, det är det. Ja. Det jag hade behövt. Saken är den att man tjänar inga pengar. Vi får lika mycket allihopa. 5 500 eller 6 000. Det får alla. That's it. Men det är ju så att under 8-10 månader, knappt ett år, så kan man höja sina gager 3-dubbelt. Mm. Och då får du bara ösa in jobb. Va? Och jag behövde verkligen det. För det har gått snett och blivit fattigt för mig just nu. Jag har verkligen behövt det. Jag hade redan lagt... Det är inte alls bra. Inte på något sätt bra. Du har ju varit med många gånger här och har berättat om ditt liv och vad du har gjort. Men det är ändå så hela tiden med dig att när du får jobba med teater, stå på en scen och musik i och för sig, så mår du som bäst. Ja. Det andra är på något sätt inte att räkna med, känns det som. Nej. Jag kan vara väldigt ledsen över att jag inte borde, det är delvis mitt fel och delvis annars, att jag inte fick ta ut hela pappagrejen när mina döttrar var 6 eller 7 år. Jag bestämde mig för att flytta ifrån dem och Annika. Sen blev det någon krångel och jag hade min absolut sämsta period som narkoman. Jag var 20 kilo tyngre, bara uppsvullen. Det var uppsvullen av narkotika. Jag vill, de skulle inte se mig, det var ingenting att se. Visst, men jag är så ledsen att jag förlorade lite där. Eller ganska mycket, för jag är en bra pappa, jag vet det. Jag fick aldrig chansen riktigt. Men idag kan jag ta igen det. Och jag bett ju alltid bra, och nu ska jag faktiskt, är det Felicia? Du har ju blivit morfar faktiskt. Ja, Felicia har blivit hem mig till den lilla, ja, den lilla nätta våningen. Har du hälsat på den lilla? Nej, jag har inte gjort det. Jag vill, nu har alla andra gått, nu kan jag komma. Och jag vill hur ha känns det så. Då? Morfar? Ja, jo. Det ska bli väldigt kul att gå dit och träffa henne och hennes blivande man, alltså pappan där, den här pojken. Och mitt barnbarn, Winston.
Mm. Ja, ja, det kan man säga om vinst och så, men det är efter henne, alltså Romeo och Julietta segern där, alltså Churchill. Det är inte helt fel att ha för det för sig. Men det skulle bli kul att mäta flis faktiskt. Mm. Ja. Du, musiken fortsätter, du har en singel på gång. Mm. Med en text som handlar om en kvinna. Ja, de här tiggarna. Mm. Som sitter på gatan och tigger och människor vänder bort blicken. Mm. Mm. Det är ofta så att du har gjort pjäser, sociala engagemang, ja. Ja, eller ja, texter om någonting som du känner igen. Och det svagas partiet, såklart. Ja, för jag är också en av de här svaga. Men jag har, förutom att jag har det, så är jag en enare så här med, va? Det går inte att ta mig. Det gör ju inte det. Jag reser mig igen bara en gång. Och jag kan ta hur mycket stryk som helst. Ja, fan, jag snubblade mitt eget blod, jag för fan, där misshandlingen och så kände igen mig. Liksom. Jag reser mig igen, det går inte att ta mig. Och därför så tar jag hand om alla de där, faktiskt, på mitt sätt. Och jag hoppas att... Så hur lever du idag då? Ja, jag fick av en magnat, en mecenat, så fick jag en 72 kvadratmeter lägenhet, jättefin. En mecenat som då såg dig... Kjell Johansson heter han. Kjell Johansson som såg dig i en pjäs. Jag såg mig i en pjäs tillsammans med sin kvinna. Och de två har sedan stöttat mig. Ibland har de inte... Ja, jag har ju haft en tid då jag varit lite för mycket emellanåt. Då orkar man inte. Varför tror du att de stöttar dig? Varför gör han det? För att de tror på mig i grunden. De har faktiskt varit jävligt bra på många sätt. Och de har gett mig det här. För att Kjell var ju liksom fattig och det var Gunilla också. Då kom man på ett koncept med en hiss som har gjort honom till halvmiljardär idag. Och då jag har inga barn själv och känt att det här, dig vill de stötta. Nu måste han vara jättebesviken. De måste vara besvikna att de inte får se dig imorgon. Ja, det tror jag. Men de kan få se dig alldeles strax här. Framför en låt som handlar om den här kvinnan. Esmeralda. Som sitter på gatan. Dr. Glas hänger med, va? Mm. Dr. Glas och Paria. Och som Paria. Är för två män egentligen. Mm. Där. Men du, Dr. Glas, den här som du kan utan och innan, som är så bra. Den där? Ja. Den lilla texten där? Ja. Ingenting drar ner och förringar människa så mycket som vetskapen om att icke vara älskad. Det är ju så. Vi vill alla bli älskade. Om vi brister av så vill vi bli fraktade, fruktade. Själen fasar för tomrummet vill kontakt till vårt pris som helst. De berömda orden i den här pjäsen, Hjalmar Söderberg. Du, ska vi... Vi ska få lyssna på Esmeralda. Mm. Den kommer ut som singel. Mm. Och du får berätta om Siken. Ja, det är ett åldrande punkband som har hållit på i 30 år. Mm. Jävligt imponerande faktiskt. Nu är det den yngste pojken som är med här idag. Han är, de andra är ju min ålder. Liksom. Jag är alltid äldst, va? Men de är kanske 5 år yngre än mig bara. De har hållit på och kört sin grej. Det är så jävla roligt. Och då sa en kille som bokade mig som heter Kotte Olsson i Göteborg. De vill så gärna att du ska göra en låt som de redan har gjort, men de vill att du ska göra en singel på den. Och så att du är med där. För i sommar åker de med Håkan Hellström på ett antal turnéer. Kanske du är med där? Jag kommer vara med där. Med Håkan Hellström. Ah, det är bra. Siken och... Siken. Det är inte besviken. Siken, musiken och Torsten. Nu ska vi lyssna. Gör dig redo. Tackar. Och vinden känns så svår bland alla människorna på Vallgatan som min blick inte kan nå. Och det helvete som du har gör att såna som jag kan ha det bra. Och när du led och jag flinar lite grann, jag känner bara skuld och skam när jag ser på dig, du vackra Esmeralda. Där du sitter utanför Ica Rosenlund, jag tänker på dig. Dina fötter är så kalla, din leende blick, din vädjande mun. Jag är ensam nu,
Mina kassar är så tunga. När jag passerar dig så tittar jag bort. Lägger inte en spänn, för du finns bara här. För att svag och stark ska hållas isär. Du är hungrig och du hoppas lite grann att jag ska göra allt jag kan. Tänker på dig, vackra Esmeralda. Där du sitter utanför Ica Rosenlund. Tänker på dig, dina händer som är så kalla. Din led blick i vädjande. Tänk på dig och dina händer som är kalla.